Under 1900-talet var det två världskrig. Människor hade det svårt. Och barn var särskilt utsatta. Efter det andra världskriget bildades Förenta Nationerna, FN. Inom FN arbetar länder tillsammans för fred. Och de har skrivit överenskommelser om barnets rättigheter. Arbetet med barnkonventionen började 1979 genom samtal mellan alla länder inom FN. Att komma överens om vilka rättigheter barn och unga ska ha var ingen lätt uppgift eftersom det var så många som skulle vara med och bestämma. Men till sist lyckades de. 10 år senare, 1989, kom de överens om en gemensam lista över barns rättigheter. De bestämde att denna lista skulle kallas FN:s konvention om barnets rättigheter. Oftast kallas den för barnkonventionen. Sverige lovade att följa barnkonventionen 1990. Det betyder att Sveriges lagar och regler ska stämma överens med rättigheterna i barnkonventionen. Alla länder som har lovat att följa barnkonventionen ska se till att barn får sina rättigheter tillgodosedda överallt i samhället, varje dag. I Sverige har vi bestämt att barnkonventionen ska bli lag.